Välkommen till matte direkt 7. För att lösa uppgifterna i boken så får jag hjälp av min son och han heter Kristoffer. Han ler och han går i sexan och vi ska se. Den här delen har jag gått igenom i min genomgång i alla fall. Ser ni den där verbenen där? Så har jag gått igenom. Då ska vi läsa ettan då. Rita hur pojken kunde ha ristat in benet om antalet lam hade varit A, 4. Kan du göra det, Christopher? Nej, vi plockar en penna. Tar vi den färgen då. Och B, 10 stycken. Ojsan, okej. Ja, och 23 stycken. Christopher har gjort en annan variant, men det ska vara, varje grupp ska vara 5 stycken, som vi ser här. Så i tvåan då, fråga så här. Skororna var indelade i grupper med 5 streck i varje grupp. Ge ett förslag till varför pojken gjorde så. Vad tycker du, Christopher? För att det skulle vara enklare att plussa ihop. Okej, precis. Istället för att räkna varenda streck. Sådär va? Ja. Då, vi ses till nästa uppgift.